Färdigheter med. Hur mycket har vi nu? Jag tror vi har... Om vi har två stycken. Vad kan vi göra för det? Flåning. Ah, vi får med djurskinn. Här har vi också återuppliva djur. Det krävs färre röda löv för att återuppliva... Alltså det känns ändå som att vi har ganska mycket röda löv jämnt. Så i stort sett behöver vi inte ha det. Vad har vi här? Mateffektiga. Det här. När du siktar med en klubba eller spjut så är svajningen mycket lägre. Det kan däremot vara riktigt bra. Varför har vi inte kört det innan? Vi har också det här dock. Sprintladdning. Jag kan ladda min... Åh, det vill jag ha dock. Nu kan jag ladda min pilbåge när jag springer. Det är otroligt bra. Tro mig. Alltså hur ofta flyr inte vi som fegisar? Och sen liksom måste ladda om pilbågen samtidigt. Så det är fett nice. Vi kör på det. Då drar vi tillbaka till byn. Fixar hans hål i huvudet. Det är grymt. Som han själv gjorde. Vilken idiot. Det var verkligen som ett test. Vad kommer du hjälpa mig en tredje gång? Jesus. Alltså han tror verkligen på... Han tror för mycket på ledaren alltså. Han tror för mycket på mig. Tänk om jag bara... Nej, jag kommer inte hjälpa dig. Du kan blöda ut. Det är lugnt. Men han har ingen aning hur snäll jag är. Ja, vi fixar hans hål nu. Vilket jävla uppdrag egentligen. Kom igen. Ja, ibland alltså Primal är fett kul. Men så här, vissa uppdrag, varför finns det här uppdraget? Det är väldigt skumt. Ja. Här. Här är ditt benmjöl, mister. Japp, gå och vila nu. Tejpa ihop skallen, ta det lugnt ett par timmar. Sen fixar vi det där med giftet sen. Glöm inte bort det. Okej, okay, det är bäst att gå och lägga ner. Du ser helt knäckt ut. Gå och lägg dig. Han gick inte och la sig. Han gick och ställde sig vid elden. Okej, okay, nu har han sätter sig det. Se vad han gör här. Okej, han la sig och vila. Bra. Sov nu. Sov nu, lilla monster. Okej. Okay. Okej, okay, så vi klarar det uppdraget. Jag antar att det inte är något mer vi ska göra för den nissen just nu. Så vi har en hel del uppdrag fortfarande att köra här. Så frågan är vad vi ska göra för huvuduppdrag nu. Vänja krigarnas hem. Vi kan prata med Karos. Eller Karoshos. Vad han nu heter. Alltså namnen på det här spelet. Det är verkligen stenåldern. Det finns namn man inte kan uttala. Och absolut inte stava. Vilket är fett nice. Se vad den här snubben vill då. Måste jag uppgradera hans hydda innan vi snackar med han. Antar vi måste göra det här, va? Kan vi snacka nu eller måste jag uppgradera? Behöver lera igen. Fuck vad lera vi behöver. Finns det någon lera här som vi bara kan ta då? Det hoppas jag på egentligen. Och det här. Det kommer aldrig bli en dubbelbåge. Alltså det kommer aldrig bli det. Här kan vi flå hjorten. Stackars hjort. Men hjort är hjort. Så det är lugnt. Så jag antar att alltså, fort vi måste göra, om vi ska göra fler uppdrag måste vi uppgradera. Vi kan uppgradera hennes. Vi köper det. Varför inte fixa upp hennes lilla hydda? Hon har gjort så mycket för oss. Hon bara gnäller när vi pratar med henne typ. Men det är nice. Åh, en episk hydda. Yay. Full hälsa, matrecept. Sällsynta föremål. Fan, vad XP vi fick för det här. Shit. Varsågod. Du kan tacka mig sen. Du kan bjuda på fika eller någonting. Okej, okay, så vi har uppgraderat lite i byn just nu. Någonting säger om att vi kanske måste uppgradera hennes också. Just det, är hon som har dubbelbågen. Att jag glömmer bort det hela tiden. Ja, ja. Sen har vi... Vad har vi här då? I Sallabefälets hem. Det har vi också att göra. Shit, vi har så jäkla mycket uppdrag just nu. Jag antar att vi går och fixar det. Jag antar att det kommer bli bra. Ja, oh, Jesus Christ. Det här är ögonsnubbe jag pratar om. Hur är läget, visst ögonsnubbe? Så vi måste uppgradera hans också. Bitfiskskinn. Alltså det är så jävla mycket vi måste... Så små grejer vi måste göra. Okej, vad har vi för huvuduppdrag som vi kan göra... Det är inget huvuduppdrag heller, så det är lugnt. Jag antar att vi drar och räddar mammuten då. Om det inte är något annat just nu som jag tänkte göra. Det finns ju så otroligt mycket uppdrag att välja mellan egentligen så. Men jag tror vi gör det. Jag tror vi drar och räddar Mr. Mammut. Stampa ihjäl lite folk. Det kommer bli nice. Det kommer bli riktigt grymt. Så närmaste stället är här. Vilket inte är så nära som jag ville att det skulle vara.
Vi skulle behöva de här bålen skulle vi behöva. Ja, vi drar väl hit. Mot mammuten, vi ska rädda den. Förhoppningsvis kommer allting gå bra. Någonting säger mig att det kommer bli svårare än vad vi tror, men det är så det är helt enkelt. Ingenting är lätt i denna värld. Det är stenåldern, allting är krångligt. Gott om sten dock, fattar ni? Jag är så rolig. Nej, men man måste köra lite Far Cry och köra lite tråkiga skämt då och då liksom. Det... Vad gör du gubbe? Jag vill klättra neråt. Och du bara, nej, vi ska inte göra det, jag strejkar. Vi är inte trött i armarna här, eller vadå? Vi glider ner. Åh, Theodor, vad i helvete gör du? Vad gjorde du? Nej. Han hoppade seriöst ner på mig. Jag tappade liv. Och nu är han här igen. Vad i helskotta, Theodor? Hur kunde du återuppstå? Det där förtjänar en kommentar, helt ärligt. Lämna en kommentar för det där om ni har sett så här långt in. Jesus Christ. Flygande Theodor. Vad ska man säga? Dags att rädda mammut. Jag hoppas du kan ta dina flygeffekter just då, Theodor. Det skulle vara fett coolt om du kunde göra det. Oh shit, vad långt ner det var där. Du kunde ha flygit den gången. Ja. Det här är läskigt. Okej. Kan vi ta oss ner på ett säkert sätt där kanske? Jag tror vi kan. Oh! Shit! Han överlevde. Det är bra, Theodor. Alltså det är ganska läskigt just nu. Jag menar, han flög nyss och nu hoppar vi långt ner och... Vad är det som händer? Kom igen. Kom igen, Far Cry. Ja, ah, det här spelet. Men vi har 500 meter dit. Jag håller på att göra mig redo och se om vi har grejer. Vi skulle behöva lite spjut och sånt där nu. Och bisvärm, varför inte? Okej. Okay. Vi samlar lite material på vägen med, det är lika bra. Ta och sätter trän, sådär. Okej. Okay. Så rädda Mr. Mammut. Åh, ny lägereld också. Nice. Vi har inte dock tid att stanna. Nej, jag har inte tid att hjälpa er heller. Ni får klara er själva, okej? Okay? Jag har inte tid. Jag är ledsen, vänner. Men jag är ledare. Det finns bara så mycket jag kan göra. Jag kan inte hjälpa folk hela tiden. Tyvärr. Så är det. Jag har min flygande björn. Och allting är good in the hood. Förhoppningsvis är allting bra med Mr. Mammut också. Och här har vi mega ren, verkligen. Jesus fuck. Uppgift lämnad. Jag vet. Jag övergav den. Här har vi också en bål vi skulle kunna ta över. Där uppe. Ja. Det finns fett mycket coola grejer vi kan göra. Det är så mycket i det här spelet. Alltså ibland är det för mycket. Man har så svårt att hålla reda på allting. Det kan bli lite krångligt faktiskt. Det kan det bli. Men det är också coolt att det finns så mycket. Det måste jag säga. Det är väldigt roligt. Är han vår vän eller? Ja, det är han. Det finns jägare ute och chillar. Jag håller på att frysa ihjäl också. Det var ett problem. Ser det är alltid något att tänka på. Okej, jag är här nu, Mr. Karosh. Det är yes, box, galosh. Kom igen. Jag vet inte varför jag sa det, men. Vi är här nu. Okej, Theodor, var beredd. Vad får vi? Får vi 1000 XP för den här? Det är nice. Mamma av Odam Shazdar Wasadwar. Vi skulle behöva värma upp oss just nu dock. Krossa Udama. Kan vi värma upp oss med en klubba bara där? Ja, det, jag tror den hjälper lite, gör den inte det? Det verkar som det, grymt. Okej. Hitta mammuten, så det här borde bli enkelt. Jag menar, Theodor med. Ifall du behöver, använd din flygningsvåga, för det är fett cool. Okej, vi använder jägarsyn med, vi måste snika där. Åh, Jesus, de misshandlar ju mammuten. Era jävlar! Mammuten är min vän. Ta den där! Ta den där! Och shit, det är bara såna här bjässar som tål mycket som helst. Ha! Ta allting! Nej, gift! Theodor! Var är du? Behöver ni hjälp, Theodor? Och shit, han gör någonting. Grymt, han tog honom. Ja, han var ägd. Ni kan inte döda mammuten, han är min vän.
Det är bara jag och mammuten som kommer klara det här. Ni kommer bli ägda. Fuck yeah. Kan vi ta oss upp hit? Allt vi behöver är lite högre utsikt. Vi kan hoppa ner på den här nissen. Åh, han vet inte vad som kommer hända. Ta den, bitch. Hur kändes det? Så har vi den, fan. Så där, ja. Mammut, jag är här. Jag håller på att frysa eld också. Jag måste värma mig. Åh, eld. Tack och lov, eld. Fuck, det kommer fler. Var beredd. Han är här någonstans, Theodor. Här är han. Kom igen, visa dig. Fuck yeah, du har inte chans. Inte chans. Okej, okay, tillräcker lite mer pilar här. Okej, okay, sådär, nu är vi uppvärmda. Okej, okay, mammut, snäll mammut. Det är en liten jäkel också. De gjorde det mot en mammutunge. Eller ja, liten, liten, det är lite för att vara mammut. Okej, okay, ta det lugnt, vi är vänner. Så ja, mammuten. Så ja. Sådär, låt mig rida på dig. Sådär, ta det lugnt. Så ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Okej, okay. Nu drar vi vidare. Du på min sida, okej? Okay? Vi samarbetar. Nu jäkla ska vi mosa deras läger. Det här får ni för att ni är elaka mot mammutar. Mammutar har inte gjort det någonting. Nu ska jag fucking mörda allihopa bara för det. Nu jäkla ska vi förstöra deras benträd här. Nu jäklar. Vi har ett benträd här borta, det missar vi. Hur kan vi missa benträdet? Jäklar. Förstör skiten, kom igen mammut. Där! Ett trä förstört, hur känns det nu? Vi sabbar ert, ni sabbar mammutens liv. Jag sabbar deras fucking, eller erat snarare, benträ. Så det är nice, ta den där. Oh yeah. Kom igen mammut. Ta den här också, ta dem, ta dem. Flyg iväg bitches. Hur känns det här? Kom hit, är ni rädda nu? Hur känns det själva bli jagade? Hur känns det? Flyg iväg. Åh, jag älskar den här mammuten. Fuck yeah, har vi ännu mer benträ? Har jag missat den då här? Mammuten är fett grym. Jag trodde jag hade sabbat allting här. Vi förstör allting, kom igen. Förstör. Här är mer benträ, vi måste sabba alla de här tydligen. Åh ja. Har mer benträd, här har vi. Förstör, kom igen mammut. Gå bärsärk. Sabba allting. Förstör för dem. Ja, oh, vad ska det nu göra, bitch? Oh, flyg iväg. Jag älskar det här, fy fan. Åh, oh, jäkla, han flög till Narnia. Så vi har missat något här. Vi har missat de här nissarna. Här har vi också benträd. Ta den här. Och den där. Förstör alltihop. Jag tror det är något mer, va? Vad fuck är det för benträ vi har missat? Här gick inte den här sönder. Så är jag. Nu, vilken har vi missat nu? Har vi missat någon på sidan här? Jag har missat den här jäveln. Där. Benträd. Hur mycket benträd har de? Kom igen. Varför har de ens benträd? Är det så här ritualgrej? Det måste det nästan vara. Jag har ingen aning. Shit, jag börjar frysa också. Mammut, kan inte du värma upp mig med din tjocka päls? Jag menar, jag hjälpte dig, du hjälper mig. Varför inte liksom? Jag antar att... Har vi missat verkligen? Vad fan har vi... Det är något benträ som gömmer sig här borta. Vad fan är den? Det här är väl inget benträd? Och så sönder de här också då. Så. Och sönder varenda lite trägrej. Okej, mammut, jag måste hoppa av en stund. Jag måste värma mig. Tyvärr. Jag skulle ha tagit med mig varmare kläder. Men jag visste inte att vi skulle slakta så länge. Stanna där, mammut. Jag ska bara få upp fullt först i nedkylning. Ah, Jesus alltså. Det här är fett kul uppdrag då. Det måste jag säga. Riktigt kul att rida runt och bara slakta allting. Sådär, mammut. Vi har snart sabbat allt. Sönder det här också, antar det räknas. Kan vi inte få sönder den här? Kom igen. Det här då. Där ja, sabba allting. Sådär, nu lyckas vi. Det här antar jag. Nu jäklar ska jag sabba era benträd.
Kom igen. Någon som vill smaka. Vill du smaka? Fuck yeah, kom igen. Åh jävlar vad han flög. Alltså det här är fett coolt. Där jag bara slaktar allting. Finns ju ingenting. Allting i vägen ska explodera. Fy fan vilket uppdrag. Kom igen, flyg iväg. Yes. Åh, jag älskar det här uppdraget. Hur kan man inte göra det här liksom? Jävlar. Okej, vi har gjort hur många dråp som helst. Okej, nu ska vi rida mamma till sin jord. Här är ert barn. Ni borde vara stolta över ett lilla barn här. Vet ni hur mycket han har gjort? Han har räddat en liten del av världen. Fantastiskt jobb, mammut. Framåt, mammut. Framåt. Du är nu min vän. För all framtid. Jag kommer komma på besök flera gånger. Krossa Uddama, avklarat. Såg du den där, Theodor, alltså? Fan, nu är du lite avundsjuk, va? Såg du vad mammut tycker det är? Jesus, fuck. Inte en chans mot det där. Jag menar, Theodor är stark, men inte som mammuten. Absolut inte som mammuten. Okej, det var fett coolt uppdrag. Riktigt jävla kul. Det är ett av de roligaste uppdragen hittills. Det var otroligt kul. Mammuten och jag, vi är goda vänner från och med nu. Jesus, här har vi en stor mammut med. Är det farsan eller? Du ska vara stolt över din son. Jävlar vad han kämpade alltså. Jaja, så jag antar vi klarar det uppdraget. Relativt enkelt. Frågan är om vi ska tillbaka och typ rapportera eller någonting. Det stod att vi avklarade det. Fick vi ens XP? Jag hängde inte med det. Det är för kul. Vi kör huvuduppdrag och ser vad vi har. Se vad vi har nu just nu. Vi har ju också här i närheten ännu mer mammut. Kanske vi fortsätter på här. Jakten på blodets mammut. Det här känns ju... Det här är svår. Den är inte mycket svår. Den är svår så... Det borde gå. Jag är också väldigt sugen på att jaga varg. Det ska vara fett coolt. Men jag tror vi köper mammut. Varför inte? Why not? Jag känner för det. Vi köper mammuten. Se om vi kan snabbresa till något ställe i närheten. Det kan vi nog inte direkt. Skulle behöva bålet här uppe. Fan vad nice vi hade det där. Bara snabbresa dit. Ah, ja. Vi vänder oss om antar jag. Vi vänder oss om och drar mot mammuten. Sådär. Här kommer det jäkligt nice. Det är en bit dit, men vi rider. Frågan om vi ska ha en mammut och rida på dit också. Det skulle vara... Oh fuck! Kommer vargarna att attackera nu också? Shit. Fan mycket som händer. Men. Jakten på blodets mammut. Någonting säger mig att vi behöver fett mycket material och pilar och grejer. Men vi har 16 stycken. Så det borde gå. Det borde gå som smort. Fett sugen på att gå på jakt. Jag är fett sugen på jakt. Och sen försöka samla material på vägen dit. För det är som sagt många hytter vi behöver bygga upp. Som jag har tjatat om mycket. Men det är tyvärr väldigt mycket sånt. Här har vi svart sten. Kan vi ta det på vägen? Kan vi göra? Grym. Men det där är uppdraget fortfarande. Jag är fett. Alltså det var fett coolt. Mosa allt med mammut liksom. Ännu mer svart sten. Fan vi fryser dock. Rida runt med en klubba. Man blir lite varm av det här, va? Man borde bli varm. Seriöst, det är en brinnande klubba i handen. Hur kan man inte bli varm? Så jag antar att den här mammuten är uppe bland bergen. Det var lite ovanligt. De brukar vara uppe en bit. Men inte typ så här. Okej. Okay. Ja. Jag är beredd. Vad gör du, Theodor? Kan inte du flyga upp dit nu med tanke på att du gjorde en annan gång? Hallå, Mr. Varg. Hej då, Mr. Varg. Åh, vart du rädd nu, bitch? Kom hit. Kom hit och möt ditt öde. Du kommer dö. Haja! Kom igen. Ah. Han fegar du. Vi ska ända... Det verkar som att vi ska ashögt upp här. Ah, ja, det kommer bli intressant. Bara samla massa material också på vägen dit. Det är fett mycket svartsten här. Så det är bra, ifall vi någonsin behöver det igen. Ifall vi någonsin behöver... Oh, jäklar. Det här kan bli problematiskt. Försiktig kanske. Åh! Nej! Oh! Det är lugnt. Det är lugnt. Det där var lite läskigt. Frågan om vi ska längre... Ja, vi ska längre ner här. Alltså jag vill inte jättegärna glida ner här. Men det borde gå. Försiktigt. Ja då, det gick. Det gick. Och vi har vänner här också. Läget folk.
Trevlig dag, lite snöfall. Ah, ja, vi är på väg mot mammuten. Åh, de här nissarna. Käka upp dem. Jag vet att du är hungrig, Theodor. Här finns maten. Här finns maten. Vart är du på väg någonstans? Vart är du på väg? Det finns mat här. Käka, Theodor. Kan vi låta han fly en bit? Han tror att han ska komma undan. Fan, skjuter pilar på oss också. Ah, du hämtar förstärkning, fegis. Ät upp honom, ät upp honom. Åh, oh, shit, vi brinner. Läk. Okej, vi drar. Du har käkat nog. Ah, Jesus. Det är lite läskigt alltså, jag måste säga det. Ibland måste man veta när man ska fly också. Vilket vi gjorde rätt beslut nu ändå. Så det är nice. Okej. Okidoki. Den blodiga mammuten. Vi möts för första gången någonsin. Och jag är lite smått rädd. Helt ärligt, jag är fan asrädd. Det här kommer bli intens. Och vi har en lägereld här också, det är bra. Okej, Theodor. Det här kommer bli intressant. Antar vi ska snacka med Mr. Jägare. Jag hoppas han hjälper oss också. Hur är läget, Jägare? Jag hoppas allting är bra med dig. Okej, den är i dalen. Bra att veta. Ah, vi får använda Ulf. Jaha, det ser vad bra han uggla ibland, va? Åh, nej. Nej, han slaktar alla våra vänner. Det är lugnt, jag kommer stoppa honom. Jag hoppas det. Jag är lite osäker, men... jakten på blodets mammut. Vi kör på. Så någonting säger mig att vi ska klätterkloa ner här. Det kan bli lite dramatiskt i snöstorm. Men vi försöker. Vi kämpar. Klättra neråt. Okej, Theodor, ta vägen runt. Du vet reglerna. Lossa. Okej. Så den här mammuten kan bli en stor utmaning med tanke på att den slaktade alla våra vänner som ingenting. Så det är lite läskigt. Men så är det. Så är det. Håll ögonen öppna nu för fasiken. Vi måste följa fotspåren. Åh, vilka jävla fotspår. Ja, det här är mysigt. Det här är mysigt. Okej, vi tänder på en pil. Vi går sakta men säkert dit. Okej. Så han slaktar ju i stort sett hela byn. Det är nice. Förutom lite material som vi vill ha här. Där. Okej, mammut, vart gick du sen? Jag antar att han sprang igenom. Undersöker där. Nej, jag är rätt säker på att ett litet spjut räcker inte för att sänka den där jäkeln. Han är för stor. Han är fett stor. Okej, så jag antar att han gick ner hit. Kom igen, Theodor. Åh, läskigt. Det är så jäkla mycket. Kolla fotspåren också. Fuck. Så frågan är... han gick kanske ner. Jag tror den här vägen är snabbare. Vi kör ner här. Kom igen. Glid. Alltså det är lite läskigt varje gång man glider ner de här. Man tänker så här, nu går repet sönder. Ny lägereld också. Fan vad vi hittar sånt. Åh, vad är det här? Han har slaktat en av våra vänner. Theodor, ta det lugnt. Så jag antar att den fortsatte hit. Jag gick nästan fel väg där, det var bra. Ja, vi är på jakt efter blodets mammut här, det är riktigt nice. Jakten fortsätter, det kommer bli en ganska dramatisk jakt. Jag hoppas vi kan ta han ganska lätt också. Jag ska inte säga för mycket, men... förhoppningarna är uppe i alla fall, så det är bra. Shit, vi vargar där. Jag har inte tid med dem. Vargar, dra åt skogen. Dra åt skogen. Theodor! Där. Fuck yeah. Bra jobbat, Theodor. Bra jobbat. Han står upp på allting. Du förtjänar kött för det där. Du förtjänar kött. Bra kämpat där. Okej. Vi återgår till jakten. Han har slaktat fler folk här. Ur vägen. Där är den. Jag ser den. Jag måste undersöka det här först dock. Allting för XP. 104 XP för den där liksom. Ja, det där fucking mammuten. Det är dags för dig att dö, din bäst. Din bäst, du ska åka ner. Haja!
Nu känner jag okej. Den här mammuten tål en hel del. Den brinner dock. Okej, vi tänder på spjutet. Vi måste göra det. Tänd på. Haja! Jag tror jag ska stå här uppe så länge som möjligt. Det känns som en säker sån punkt på något sätt. Jag vill inte jättegärna gå ner där. Ni ser ju bara hur jävla läskigt. En brinnande mammut ska man inte leka med. Åh, fuck vad den tål. Haja! Okej, den flyr, den flyr. Efter den. Efter mammuten. Åh, nej. Okej. Hallå mammut. Trevlig mammut. Jävligt otrevlig mammut. Okej. Läk, läk, läk för fasiken. Fälla, fälla, fälla. Bygg. Fort, locka hit den. Yes, spikfälla. Kom igen. Kom igen lite as. Grymt, grymt, grymt. Okej, vi måste använda fällorna till det vi behöver helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag måste försöka använda så många fällor som möjligt. Och den är precis efter mig. Okej, spikfälla hinner vi. Nej, vi har ingen adelträ. Okej, okej, det gick bra, det gick bra. Vi kanske kan samla material på någonstans här. Det här är riktigt kul. Och läskigt. Jaja, det är lugnt. Den här mammuten är fucking körd. Den har satt sin sista potatis. Inte för att de sätter potatis, men den stampar sönder någonting i alla fall. Den stampar sönder potatis. Okej, vi säger så. Vi har spjut igen. Nu jäklar. Jag tror eld är absolut det bästa vi kan använda mot den, va? Och vi kunde inte göra fler. Vi behöver en naloträ till. Det känns ändå som att Theodor jagar på här, så det är bra. Jag springer efter den. Fuck, det är en massa fiender där också. Theodor, var försiktig. Du är för långt fram nu. Fuck, han kommer bli så jävla ägd. Vart är ni på väg någonstans? Ja, det här är inte bra. Han är inne i skrottan. Åh, det här är inte bra på något sätt. Theodor, what the fuck? Jäkla mammut. Här, ta kött. Här, läk. Bra jobbat, Theodor. Jag tror vi har fångat den inne nu. Vi har fångat den. Det här kommer gå. Det här kommer gå. Jag är rätt säker. Ah, ja. Så länge den inte... Vi måste undersöka området med det här. Okej, vi följer efter den. Det är inte så enkelt som man tror att jaga en sån här stor mammut. Det är inte så enkelt som man tror. Åh, vad fasken är inte här. Där är den. Ta den, Mr. Mammut. Jag är tillbaka, din bitch. Han brinner ju allting. Jag har inga ledtrådar, jag har hittat den. Åh nej, han slår sönder hela fucking grotta. Kom igen. Okej, okay, okej, okay, hjälp. Bygg den här, bygg den här. Okej, okay, vi måste locka den hit. Vi måste locka den hit. Han dödade fucking Theodor också. Kom igen, lite as. Ah, oh shit, gå in i fällan. Har du gått in i fällan? Jag är ingen aning. Det är så jäkla mörkt. Okej, okay, ta bisvärm. Gjorde inte bisvärmen något? Ah, jag kanske inte tog den. Här, nu har vi den, nu har vi den. Fuck, den flyr igen. Gå in i bisvärmen, bitch. Gå in i bisvärmen. Ja! Okej, okay, okej, okay, det var ingen bra idé. Det var ingen bra idé. Det är lugnt, vi har material, vi har material, vi har material. Den är efter oss, den är störd. Okej, okay. Haja! Känns det där, bitch? Ja, brinn upp! Nej, ta upp den. Upp! Okej, okay, det här kommer bli ett helvete. Och Theodor är körd. Jag antar att vi får skippa Theodor en stund. Okej, okay, så vi måste upp till högre punkt. Det är mycket säkrare desto högre upp man är. Tro mig, jag är expert på att jaga vid det här laget. Hur mycket monster har inte vi tagit er? Eller monsterdjur snarare. Så där ja. Säg godnatt. Nu jäklar, vi måste träna på bilen. Fan, vilken jakt. Träffar ni ögat med. Brill. Oh! Han slog sönder halva skiten. Kom igen.
fuck. Han flyr igen. Han river ner allt med. Tänd på pilen. Tänd på den. Fuck, vi fryser också. Det var problematiskt. Finns det någon eld någonstans? Vi behöver eld. Okej, vi fortsätter jaga mammuten. Fasiken! Den är snart körd dock. Den har ganska lite liv kvar. Vilket är bra. Jag menar, vi är på G då. Känner vi. Dock så är det fiender där. Det var inte bra. Kan vi smyga oss upp på den här nissen? Fuck you! Han dog. Yes, yes, yes. Okej, vi drar vidare. Vi drar vidare. Vi måste samla material på vägen också. Det får jag inte glömma bort. Men släck den där jävla elden. Kom igen. Man är så irriterande när man brinner. Allvarligt. Ah, ja. Jakten på mammuten fortsätter. Det här är en riktig jävla intens jakt alltså. Det är läskigt. På alla nivåer är det läskigt. Framförallt när vi har en fucking jävla äckeltiger efter oss. Förbannade fittleopard. Kom igen. Måste de vara efter oss? Ah. Ah! Vi dog. What? Kul. Vad får vi börja nu? Narnia. Hur länge har jag spelat in ens? 1:13. Bra. Det är bra. Det är perfekt. 1:13. Vart får vi börja? Jaha, vi fick bara börja här. Det var kul. Det är inte alls långt ifrån. Vänta, nu kan vi kalla tillbaka... Theodor. Kom igen, Theodor. Häng med nu. Vi måste efter den här fucking mammuten. Vi ska ta den här mammuten också. Det är som är målet i alla fall. Det är som är målet. Okej, vi ska ta den. Vi ska äga den. Vi ska slakta den. Det är det som är huvudmålet jämt. Vi måste ta den. Okej, din fucking mammut. Gör dig redo för att dö. Håll ögonen öppna. Jag vet vart den är exakt, men håll ögonen öppna. Okej. Nu jäklar. En björn. Jag är en typ en björn. Där är den. Där är den. Den jäveln. Nu jäklar. Nu ska den dö. Jakten fortsätter ännu en gång. Fuck yeah. Kom igen din blodiga beast. Du kan inte vinna. Åh, oh shit, han slog iväg honom. Åh, oh, vad läskigt. Snäll mammut. Okej, okay, fuck you mammut. Aj. Hjälp, Theodor. Okej, okay. Okej, okay. Bygg fällan, jag kan inte. På honom, Theodor. Åh, oh, vi kommer ta honom. Vi kommer ta honom. Fuck. Dör jag nu, så fuck this. Kom igen, ni kan inte kriga mot mig nu. Vi är på samma sida. En stor fucking mammut efter oss. Kom igen. Yes, den är snart körd. Hur känns det nu, mammut? Har några sista ord? Du är snart ägd för all framtid. Din store bäst. Den här var svår bäst alltså. Men nu har han gjort det sista. Säg godnatt, mammut. Säg godnatt. Yes! Vi segrade! Ingen mer mammut kommer förstöra för folket här. Den blodiga mammuten är avklarad. Jadå! Så jag antar vi måste avsluta hans lidande. Här får du mammut. Säg godnatt. Kom igen. Hejja. Hur känns det? Din bäst. Du kan inte förstöra vildmarken längre. Du är totalt ägd för mig nu. Yes. Jakten på blodets mammut. Vi klarar det. Kom igen. High five. Var är du någonstans, Theodor? High five. Här, du får känna en klappning. What the fuck gjorde du? Han teleporteras iväg när jag ska klappa honom. Det är inte mitt fel. Det är inte mitt fel. Vi borde flå den här mammuten med. Vi kanske får något coolt. Förutom, ja, vi får 11 kött och 9 talg. Och mammutskinn.
Jäklar vad vi fick grejer. Men det känns bra i alla fall att vi klarar det där. Det känns fett coolt. Kan jag göra high five med dig nu? Nej, inte rida. Kom igen, Theodor. Jag vill ha high five. Kom igen. Jag vill klappa honom. Där, rid. Klappa. Kan du stå still, Theodor? Sådär. Duktig liten björn. Ah, det känns så skönt att vi klarar den här jakten. Alltså, vi har fortfarande ganska mycket uppdrag. Hur mycket färdigheter fick vi? 4. Nu ska vi uppgradera någonting till att börja med. Det ska vi definitivt göra. Primitiv läkning. Den ska vi uppgradera. Vi behöver läka mer, så vi köper den. Och så har vi en som vi kan lägga på kastprecision. Varför inte? Nu jäklar kan vi sikta bättre. Vi kommer bli pro på att jaga nu, Theodor. Vi kommer bli bäst. Grymt.